Nej, det var lysande. Det var lysande, ja, Kurt. Jag tänkte det vill komma mycket sen. Ja. Ulf Lundell, hjärtligt tack. Nu ska du sjunka in och titta på skidorna. Kurt Olsson, vi syns andra timmen. Vi återkommer från Göteborg 10:45 ungefär. Men Christer och Jakob som nu skildrar skidorna kommer att meddela mer exakt när vi börjar. Vi tror att det blir kring klockan 10:45. Christer och Jakob i Davos, varsågod och se till att det går bra för de svenska. Ja, om det beror på oss så ska vi göra precis vad vi kan för att det ska gå så bra för de svenska pojkarna som det har gått tidigare den här vintern. De har ju startat på ett utomordentligt sätt i de två första världscuptävlingarna, det känner ni ju till. I La Clusa, 1-2-4, i Castellotto, 1-2-4 där också. Men idag, ja, här kan nästan vad som helst inträffa med tanke på det väder vi har. Det har regnat i Davos i förrgår och igår och i natt. Nu på morgonen så har det ösregnat. Men spåren sägs vara ganska bra av de rapporter som vi har fått. Och tävlingen ska alltså komma igång. Det handlar om 15 kilometer. Med inte mindre, där har ni nummer ett förresten. Med inte mindre än 127 man som ska åka. Och där är bland 8 alternativt 9 svenskar beroende på om Christer Majbäck kan starta eller inte. Han har känt lite krasslig, ont i halsen. Är ute och testar just nu och vi får väl se om Majbäck dyker upp vad det lider. Det här med 127 åkare är väl det som möjligen kan vara kruxet också i det här vädret. Håller spåret för så många, frågar man sig. Och vi har bland de allra sista sådana som Thomas Wassberg och Torgny Mogren. Med startnummer 124 på Wassberg och 125 på Mogren. De var förresten de sista som lämnade frukostbordet i morse. Hade ju ganska gott om tid på sig. Men jag tyckte båda var skönt. När svenska ledarna kom ner i vallaboden och skulle hämta skidorna så stod Wassberg fortfarande och smetade på och sa att nu är ni för tidigt ute. Ja. Ja, det har hänt en gång tidigare i världscupen att det varit så här dåligt väder. Det var i La Bresse i Frankrike i fjol. Då regnade det också. Då vann Gunde Svan. Så vi vet att han kan åka skidor i det här föret. Christian Marchand, schweizare, går ut som nummer ett. Det var överhuvudtaget ett mycket stormigt möte igår som arrangörerna hade. Det var palaver närmast på lagledarmötet. Det var nämligen så att när det visade sig vara så många startande så finns det en regel som säger att länderna får inte ställa upp med mer än 8 åkare. Med undantag då för i det här fallet Sverige som har den regerande världscupmästaren Torgny Mogren och Italien som har världsmästaren på den här sträckan Albarello. Men Sovjet är här med 13 man och arrangerande Schweiz har ju naturligtvis många åkare som vill åka. Och då så kom man så småningom efter mycket diskuterande fram till den kompromissen att alla får åka den här tävlingen. Men de extra åkarna så att säga, de 13 extra, de startar först. Och så det var det en hel del diskussion om och det slutade med en juryomröstning där man i stort sett gissade vad det skulle bli för väder. Och man gissade då att det skulle komma snö idag istället för regn, för det sa många väderleksrapporter och då tyckte man att det var bäst att de här fick gå först. Men italienaren i juryn sa nej, jag tror det blir regn, jag tycker de ska åka sist, och han visade sig få rätt. Men nu åker de i alla fall först och Marchand, schweizaren, allra först ut. Att det är så många ryssar här beror på att de har sin egen olilla OS-uttagning i det här loppet. Det betyder också att vi får ju en hel del ganska kvalificerade riktkarar i början av fältet. Det är en hel del unga sovjetiska åkare som har hållit sig framme på juniornivå de sista säsongerna som kommer att vara bland de första i spåret och kanske ange tonen lite grann. I den här tävlingen finns inte mindre än 7 åkare som har vunnit i Davos tidigare. I fjol vann, som ni kanske kommer ihåg, Thomas Eriksson. Då var det en 3 mil. Här har också Wassberg vunnit, liksom Johan Mieto och Harri Kirvesniemi, de två finländarna. Norrmannen Mikkelsplass. Andy Grünenfelder, schweizaren, vann ett lopp här en gång. Men då var det inte världscup. Och så
gamle Nikolaj Zimjatov tillbaka i skidspåren. Ni vet han som vann 3 OS-guld i Lake Placid 1980 och så vann OS-guld 1984 på 3 milen. Och som har gjort uppehåll något år och varit tränare, men nu har han kommit tillbaka och satsar för fullt igen. Överhuvudtaget så blir det ju mycket spännande att se vad de sovjetiska åkarna går för. Det är ju egentligen det första verkliga beviset det här för hur pass bra de är. Den första världscuptävlingen var de inte med i. Och den andra var ju den som avgjordes med gemensam start. Alltså under lite speciella förhållanden som inte kommer att förekomma i OS så småningom. Så nu får vi veta vad ryssarna går för. Och att det är klassisk stil talar ju inte direkt mot dem. Nej. Werner Kollenberg, schweizare, sticker iväg. Ja, det är ju så. Vi kanske återkommer till det då och då under sändningen att det var inte bara ett stormigt jury-sammanträde igår, utan det var en världskuppkommittén hade också ett sammanträde igår. Och det visade sig då att de var inte eniga om någon enda fråga. Och en av de frågorna som kom upp där, som kommer att diskuteras oerhört mycket framöver, det är om man ska tillåta att köra tävlingarna med gemensam start i framtiden. Där ligger det just nu och väger 50-50. Svenskarna tycker ju till exempel inte att det här med gemensam start är någonting att ha. Det här är Lasutin, Sovjet. 2 gånger juniorvärldsmästare. Mycket lovande. Men är väl kanske inte riktigt färdig än. Och här är ju ett etablerat namn, Andy Grünenfelder, schweizaren. Men det här med klassisk stil är ju väl inte hans starkaste sida. Men ni kanske minns att han var fjärde man i 5-milen i VM i Oberstdorf. Hade sällskap med Thomas Wassberg väldigt länge. Ja. Man kör först en 10 km slinga. Därefter ytterligare 5 km. Vi kommer att få bilder från 4,5 och där ska vi också få mellantider. Och det är sagt att vi också ska få mellantider från 10 km. Däremot så får vi inga bilder vid 10 km passeringen som sker inne på stadion, utan man koncentrerar sig uppe vid 4,5 när det gäller bilderna. Och det tar väl ytterligare 10-12 minuter innan vi får första mellantiden. Ja, men så här många startande kommer det ju att vara så att folk startar och folk går i mål och passerar mellantidspassagerna samtidigt, så att säga. Det kommer att vara folk på alla ställena samtidigt. Överallt. Men det är inte mycket publik här idag. Det brukar annars vara en hel del folk som ser den här tävlingen i Davos. Men det är naturligtvis så att vädret inte lockar speciellt många hit, åtminstone inte än. Davos ligger på 1550 meters höjd ungefär. Det är en sammanlagd stigning i den här tävlingen på 497 meter. Och högsta punkten ligger på 1670 cirka. Erwin Lauber, schweizare, sticker iväg. Förste svensk, Erik Östlund, han har startnummer 19. Ni kan ju få de svenska startnumren här. Sen kommer Benny Kålberg med 40. Majbäck, om han nu startar, med 44. Larry Poruma, 62. Jan Ottosson har 88. Thomas Eriksson, nummer 100. Gunde Svan, 115. Wassberg, 124. Och Mogren, 125. Ett bekant sovjetiskt namn. Gorbachev, Vasilij i förnamn. Också en av de här extra åkarna, och här är den sista av dem, Daniel Hediger ifrån Schweiz. Stakar sig ut ur stadion. Arrangörerna har lagt ner ett oerhört arbete runt banan, som ni förstår.
när vi var ute och gick runt. För att säga gick. Då höll man på att dränera på många ställen längs banan för att få bort vattensamlingar. Kanadensaren Bouchard. Här är överhuvudtaget en hel del skidnamn som är ganska obekanta i början av startfältet. Claude Prieur, fransmannen, däremot har varit med några år utan att ha nått några större framgångar. Mogren såg sammanbiten ut i morse. Han har ju öppnat den här säsongen på ett överraskande bra sätt. När alla trodde att Gunde Svan skulle vinna lätt i början så slog Mogren till. Frågan är vad han tycker om det här föret. Ja. En som vi vet gillar det är Wassberg. Tungt klister före. Robert Kerstein, Jugoslavien. Det är ungefär lika varmt och lika blött hela banan runt, vilket du har den fördelen att det är inte egentligen är särskilt svårt att valla idag. Bör vara ganska lätt att träffa rätt. Det är man laborerar med diverse klistersorter och kombinationer. Kesenjev. Bulgar. Och efter honom då Erik Östlund. Erik som har haft problem det här året med magen, men ändå tror att han ska kunna komma i form. Det vill ju den svenska lagledningen också. Man vill gärna ha Erik Östlund som startman i en stafett i Calgary, men tidsmässigt så har det inte gått så bra för Östlund så här långt in på säsongen. Han har varit långt ifrån formen och inte så där riktigt optimistisk och på hugget heller när man träffar honom. Lite resignerad. Han kommer att bli jagad av den här mannen, Alexander Oshkalenko ifrån Sovjet. Kanske inte någon av de allra vassaste sovjetiska åkarna, men de har en oerhörd bredd på sin topp, det sovjetiska laget. Överhuvudtaget mycket intressant att se vad ryssarna går för här nu idag. Jag har ju färskt minne damtävlingen häromdagen då ryskorna dominerade stort. Var det 8 ryskor bland de 10 främsta? Vi kan ju se också på de här bilderna hur blött det är. Såg att Oshkalenko till och med åkte bredvid spåret på en del ställen. Det såg nästan ut som om gräset var framme i spåret i några passager. Och uppe i skogen så lär det bli brunt under skidorna. För där sticker gräset fram på en del ställen och en del granbarr lär väl fastna i klistret, kan man tänka sig. Bara för några dagar sedan så hade man gott om snö här och fint vinterväder, men så har det då som sagt regnat i 3 dagar och snötäcket har sjunkit undan väldigt fort. Är det väl några pojkar som inte kommer till start?
4 nämligen. Aldo Fauner, en ny italienare. Och efter honom ska vi ha nummer 25 som är finländaren Härkönen. Som ju kan den här distansen. Världsmästare som han är. Han vann sitt VM-guld i Seefeld 85. Sen dess har han inte gjort några märkvärdigare framträdanden, men han har tränat mycket på den klassiska tiden på sista tiden, eftersom 15 och 30 kilometer som är hans distanser avgörs med klassisk tid i OS. Där är Fauner som han skymt av och där kommer Härkönen. Benny Kålberg som har start nummer 40. Kan inte dröja så förfärligt länge heller förrän de första ska börja passera kontrollen vid 4,5 kilometer. Det blir banans högsta punkt. 13,5 minut har första man varit ute i nu och där står Johan Mieto. Det här är ju ett före som Johan har tyckt om en gång i tiden men fortfarande tycker att det här kan gå bra, men vi träffade honom igår så vi frågade hur det stod till så sa han det att banan är bra men formen är dålig. Ja. Vi får väl se om han skojar med oss. Men här har han ju chansen då att göra ett fint upp och försöka slå sig in i den finländska OS-truppen. Han startar ju med kraft i alla fall. Ja. Han har väl sagt från finländsk sida det att om det står i vägen att Johan Mieto ska komma med eller inte så kanske man föredrar en yngre förmåga. Förste norrman i spåret, Arib Monsen. Norrmännen tror mest idag på Mikkelsplats. Som jag börjat säsongen väldigt bra. Var ju trea i första världskupptävling. Han har hittat en liten varningsflagg också för gamle Oddvar Brå faktiskt som har hållit tummarna för att det här vädret som har varit nu de här dagarna skulle stå sig. Och det har det ju gjort. Han gillar det här. Det är Åke Jönsson som varnar för honom. Den gamle svenske tränaren som numera tränar norrmännen. Och nu ser ni att löparna nu passerar vid 4,5 kilometer. 16 minuter ungefär dit upp. Än så länge ingen klocka i bild. Tvåan där är Kitschkin från Sovjet. Som är där på 15,15 ungefär. Får hoppas här att det börjar fungera med tiderna. Det gör det ju. 15.06. För Kitschkin. Då snäpper man klockan något tidigare. Vi ska se om vi kan urskilja exakt var de tar tiden någonstans. Landsman Kirillov har passerat på 15.00. Och har så här långt då bästa tiden.
Och här ett intressant namn på startlinjen. Nikolaj Zimjatov, som alltså är, nu är tillbaka i världscupsammanhang och enbart satsar på den klassiska stilen. Han har sabbatsår och varit tränare, men ser nu naturligtvis en chans att komma igen när den klassiska stilen nu på sätt och vis har kommit tillbaka. Därför att under ett par mästerskap när skridskostilen slog igenom så var det bara den som gällde. Men nu har man ju klassisk stil på några distanser och då har det sinnet att bli chansen igen. Erling Jevne är en ung norsk åkare, andra års senior, som Åke Jönsson också varnar för. Tror att han ska kunna överraska här idag, en framtidsman i norsk skidåkning. Han var tredje man på junior-VM för 2 år sedan, som nu ska försöka etablera sig då på seniornivå. Konrad Hallenbarter, ett bekant skidnamn också i Sverige. Seglade i Vasaloppet som han har en gång. Fortfarande bäst vid 4,5 i Kirillov. Och här kommer då Grynenfelder. Då har Lasoton passerat på 15,08, men Grynenfelder. Ja, klockan stod stilla på när vi blev lurade ett ögonblick. Ja, tiden tas någonstans mellan ladorna. Där är finishräcket. 15.01.08 på Grynenfelder. Kan man säga 15.02. Han hade alltså Turchin i 30 sekunder efter sig, så ryssen ska väl då vara på väg upp mot tidskontrollen. Här är man alltså på väg upp mot banans högsta punkt. Man ska bort och vända och sedan en liten utförslöpa och sen ska man upp och sen ska man förbi den så kallade Magnusson-kurvan, döpt efter Thomas Magnusson. Där står Benny Kålberg. Det var ju för övrigt den här Magnusson-kurvan som tävlingen avgjordes i fjol. Och Smirnoff ledde tävlingen med halvminuten men åkte av banan och förlorade mycket tid. Sen blev ju Smirnoff tvåa, knappt slagen ut av Thomas Eriksson. Och Majbäck var då trea i fjol, bara sekunden efter. Turchin har börjat mycket svagt, 15.50 uppe vid 4,5 kilometer. Så där är en sovjetisk åkare som vi kan räkna bort idag. Det är ju vad händer så att det är Kirillov som har öppnat starkt. Vi ser hur lång hans tid håller. Philippe Poirot, fransos i spåret. Så är det så att Christer Majbäck tänker starta, ser jag. Han står och har tagit av sig överdragskläderna. Ska snart ge sig ut. Gorbachev har förlorat också han gentemot sin landsman Kirillov. Det ser ni där. Femte plats med 15-15. Ja, Majbäck är naturligtvis oerhört sugen på att åka det här loppet. Han har ju visat storform tidigare i år, gjort stora framsteg i fristilen, men är väl fortfarande, kan man antaga, bäst i den klassiska stilen. Och just här i Davos, han var på vippen att vinna sin första världscuptävling i fjol. Det var sekundstrid, ja nästan strid om tiondelar mellan Thomas Eriksson,
Smirnoff och Majbäck. Där har vi då Majbäck i väg. Och det tyder väl då på att det inte är någon större fara med hans hals. För då tror jag inte han hade startat så klok igen. Marcus Fendrich ska starta efter svensken. Och första svensk i banan, Erik Östlund, med nummer 19, har varit ute i 13 minuter. Så om ett par minuter ska han vara framme vid den första tidskontrollen. Pira kommer, men har förlorat mark. Där är nummer 13 väl, Hediger. Ja, det är nog Pira det där. Ja. Det är Pira, ja. Där är han. Men han kommer ju inte att ha med toppstriden att göra det. Kan man ju tydligt utläsa när han har tappat över minuten redan vid 4,5 kilometer. Östlund har nu varit ute i 14,20. Bör synas där nere snart om han ska få en tid kring 15 minuter som de bästa har hittills. Där kommer Erik. Tvåa i den här bilden. Men han kommer inte att nå fram till Kirillov. Nej, han kommer att vara en 10-15 sekunder efter Kirillov ungefär. Galenko som startade halvminuten efter är ju fortfarande en bit efter Erik. Det är inte han som ligger närmast efter. Östlund får då 15 och 12. Femte plats för närvarande. Och det tyder väl på att Erik ändå går ganska skapligt idag. I de tidigare tävlingarna har han ju varit åtskilliga minuter efter. Ja, det vore ju kul för honom och för oss om det började lossna lite grann. Efter sån motig sommar och höst och försäsong som han har haft. Klockan går för Ansenberger. Han kommer heller inte att nå fram till Kirillov. 15.00,4. Men han går ganska bra ändå, västtysken. Får väl en tid i trakten av Östlund. Någon sekund snabbare kanske. Nej. Sämre. Det blir. En sekund efter Östlund där uppe. Nummer 52 på start. Ivan Zetta. Mycket kapabel längdåkare. Det talas ju mest om Norden och Sovjet när det handlar om klassisk stil, men man ska nog inte glömma bort italienarna och då inte minst Vanzetta när det handlar om klassisk stil. För de kan åka också den tekniken och blir, en del blir bättre och bättre. Näst stora namn upp till 4,5 ska väl vara Kari Härkönen. Och han har nu minuten på sig för att straffa Kirillov. Orskalenko som alltså startade 30 sekunder efter Östlund har 15.57 där uppe och är inte med i toppen idag. David Hislop.
australiensen som stack iväg. Där kommer nu Herkulen. Australiensen har varit med i många år. Och nu frågan om inte Herkulen kommer att gå in på en tid alldeles över 15 minuter här. Det tar cirka 30 sekunder från tröken där borta och fram till dess att klockan stannar vid mellantiden. En ny ledare i Herkulen, 14.58 för honom. Det kan bli ett riktigt rysarlopp det här, det kan bli en sekundstrid vad det lider. Och ni ser vad det regnar. Ja, det regnar mer nu än någonsin tror jag. Vi ska ha Mieto ganska snart där uppe om han kommer där. Mieto går mycket bra. Här har vi en ny ledare. Han kommer att ta ledningen, ja. Det var intressant. Det var mycket intressant. Och man ser på hans skidåkning och kraften i hans frånskjut att nu har Mieto satsat ordentligt idag. Det släppte lite grann på högerskidan där för honom. Men tiden är ju som ni ser utomordentlig när klockan nu strax stannar. Mieto får 14.44. Verkar inte som det här trista regnet kommer att övergå i någon snö som någon har trott. Johan Mieto är nyss fyllda 38 år, men här kommer en som kan matcha tiden, nämligen norrmannen Arild Monsen. Nu börjar det komma bättre åkare. Nu blir det bättre tider. Det är alltid skönt att det blir bättre tider. Här är den nya ledaren i tävlingen. 14.38. Ramon, du leder. Du är 7 sekunder före Mieto. Det är jättefint. Bra. För Arild Monsen. Här är en tidsstudie utav Johan Mieto. Nästa stora namn hit upp ska vara Simjatov. Han har varit ute i 13,5 minut. En av dem är Simjatov. Det är inte den första. Simjatov hade en blåaktig dräkt ibland som är sist i bild antagligen, ja. Nej, det är väl... Ja, det är den första av dem där. Nej, det är... Där är Simjatov. Den turkosa dräkten. Och något zebraaktigt på benen. Han kommer inte. Han är precis i närheten av Monsen här. Han är bara 3/10 efter. Och det är också det är intressant. Båda de på 14.38.
Ja, det var väl ingen som trodde i fjol att vi skulle få se Simi. Att var vi i skitspåret igen. I världsklubbssammanhang. Men det öppnade sig plötsligt någonting för Simi Atov här när det blev de två stilarna. Och här fanns en möjlighet att koncentrera sig på den klassiska stilen och att där vinna nya framgångar. Aki Karvonen. Startade. Hallen barter på väg upp mot 4,5. Och en ganska skaplig tid. Han kommer under 15 minuter. Det är bra, Elling. Du ligger på en 8:e plats. Det är att det släpper för dem ju där uppe till och från. Släpper under sidorna. Hallenbarter får 14.52. Då har dessförinnan Erling Jevne, norrmannen, passerat på 15.02. Ska vi strax ha Peter Kålberg där uppe. Men som har varit ute nu i 13.50. Och 2 minuter efter Benny startade ju Majbäck. Men Monsen och Simi Atov alltså i spetsen. Här kommer nu Kålberg. Och då har han gått fint så här långt. Klarar inte de två tät, men han är inte så där väldigt långt efter som ni ser. Han är trea på 14.43. Då är han på väg, om han nu håller, på väg kanske att göra sitt bästa lopp för säsongen. Och ja, vi har ju många åkare kvar. Nu diktar vi in klockan på Majbäck. Majbäck som ska vara där uppe om en dryg minut. Först Poirot som är en bit efter. Där borta kommer nu Majbäck. 14.10 visar klockan. Ja, då går han bra. Ungefär som Kålberg. Bra Martin! Du är 11 efter tät. Det är Mån som leder en sekund för Semiato. Bra, du har gått ett mycket nu. Tekniskt. Bra. Han rullar nog inte på Kålberg. Så att han kommer in på en femte plats här uppe. Där får han 14.48 kan jag säga. 4 sekunder efter Mieto.
73 som startar är Joachim Guidon. Den mycket duktige schweizare. Och killen ni ser bakom där, det är Turchin. Han har varvat för 10 km. De tiderna börjar komma. Men vi ska väl bara belasta er så att säga med de allra främsta. Främst så här långt är Grünenfelder. Men då har alltså inte någon av dem som passerade under 15 minuter vid 4,5 ännu kommit ner till 10 km. Så vi kan väl ligga lite lågt än så länge med 10, tror jag. Ole från Norge, 14,49 vid 4,5. Strax efter Majbäck då. För Martin Ole. Schweizaren Fendrich är långt, långt efter. Och nästa stora namn ditåt ska vara Sachnov från Sovjet. Han har en dryg minut på sig för att matcha de flesta. Ni ser hur plaskigt det är i spåren. Även där uppe nu. Albarello. Italienaren som i fjol slog skidvärlden med häpnad och han blev världsmästare. På 15 km i Oberstdorf. Och som inte gjorde något bra lopp före den tävlingen. Och knappast efter heller. Nej, han har varit långt, långt efter i de första världskupptävlingarna i år. Här kommer Sachnov nu. Kommer att komma in på en tid i trakten av det de allra bästa har. 20 sekunder på sig. Ja, från den här lilla granruskan där så tar den 15 sekunder ungefär. Han ligger med där uppe i alla fall, ja. Inom ett par sekunder bara. Han är trea på 14.39. Det kan mycket väl bli en oerhörd fight det här mellan de främsta. Men start nummer 50, då har vi inte ens avverkat hälften av startfältet. Det är alltså 127 åkare. I framtiden har man sagt nu att det är ett förslag åtminstone att absolut inte fler än 125 ska få starta. Men det är ju mycket det. Några fler bra tider vid 10. Ännu inte. Östlund har tappat ganska mycket i nedförsbackarna från 4,5 ner till 10. På Grünenfelder till exempel tappat en 20 sekunder ungefär. Vanzetta kommer och kommer väl omkring 15 minuter. Ja, 15.00,1 så är han 3/10 snabbare än Kirillov, ryssen som länge var snabbad. Namn uppe i 4,5, det är Vegard Ulvang, norrmannen. Han har 1,5 minut på sig, så att de är med oss i täten. Och där är alltså Vladimir Smirnov. Den kraftige sovjetiska åkaren, som ju många fruktade inför
VM i fjol, men där han mer eller mindre misslyckades. Hans andra plats i Davos var faktiskt det bästa lopp han gjorde i fjol. Pavel Bent, checken såg ni en skymt av uppe vid 4,5. Men det är alltså Ulvang som är mest intressant, och här kommer han. Och Ulvang går väldigt bra. Jag kommer att få en ny ledare. Här får vi en ny ledare, ja. Han kommer att leda med 7-8 sekunder. Ulvang. Ja, till och med mer. Han leder med nästan 10. 14:28,6. Finländaren Ristanen startade 30 sekunder efter Ulvang, men det är väl tveksamt om finländaren hänger med i norrmannens väldiga framfart just nu. Här kommer han förresten. Klockan går på nummer 60, Bauroth, östtysken. Tyskarna har ju börjat den här säsongen oväntat bra. Och det här är ju... Om det verkligen är Bauroth som kommer där, så är det ju sensationellt. Ja, det är i så fall den blåmeter där nere. Det är inte någon av de två första gubbarna, utan det är... Där. Här kan vi få då en ny ledare i Bauroth. Och det är ju anmärkningsvärt, därför att i fjol var det så att östtyskarna inte ens körde några klassiska tävlingar. Inriktade sig helt på den fria tiden. Ni ser, 5 sekunder snabbare än Ulvang i Bauroth. Det är överraskande. De har ju ett par års tid haft ett par lovade pojkar, östtyskarna, men har också då koncentrerat sig, som du sa, på den fria stilen. Men har förstått att man måste träna båda sorterna. Och det visar sig då direkt i säsongsupptakten att östtyskarna verkligen är på gång. Österrikaren Stadlober har också passerat på en bra tid. 14:43. Det är samma som Sachnoff det. Samma som Kohlberg. Bauroth var sexa i den första världskupptävlingen i La Clisas. Då var det fristil. Kirvius Neme, en av dem som har vunnit här tidigare. Och nu börjar det faktiskt väl bli så att det här regnet övergår i snö. Och då kan det bli riktigt, riktigt marigt med vallning. Om det nu är så att temperaturen sjunker. Ja, det är inte så förfärligt varmt. Det var 1 grad här nere vid starten. 1 plusgrad. Och är det så att det nu sjunker till 0 eller någon minus, så kan det här bli en komplicerad historia för de som ska gå ut sent. La Riforma bör vara vid 4,5. Han har passerat 15:19. Så är han, som ni hör, 50 sekunder från täten. Och Karvonen kommer. Det är Karvonen som är trea i den där bilden. Den blåklädde finländaren
strax under 15 ska vi få för Carbonen. Han har Batshuk 30 sekunder efter sig, eller hade åtminstone vid startögonblicket. 13 plats just nu för finländaren. Börjar några av de bästa också närmast komma in för varvning, samtidigt som de första går mot mål. Det är det ni ser här. Kitschkin på väg in, men han hör inte till de allra bästa vid 10 kilometer, utan där är det Simjatov som leder med 19 sekunder före Mieto i det här ögonblicket. Kitschkin körde fel, han gick in för varvning. Ja, fick vända och köra under ett staket här för att, under en lina för att komma rätt. Han blev felvisad på hända. Ni ser så blött det här nere. Det är stora diken nu. Där arrangörerna försöker få bort de värsta vattensamlingarna. Batshuk har passerat på 14.56 där uppe. Då är han en bit efter. Då är han en bit efter, ja. Av stora namn att vänta uppe vid 4.5 är Pierre Harvey, kanadensaren, Guidon, schweizaren, och Devyacharov ifrån Sovjet. Och ännu är det alltså en stund till dess att Wassberg och Mogren ska ge sig ut i det här vädret. Svan har stuckit iväg. Nej, det har han inte gjort. Det är Thomas Eriksson som ska sticka iväg. Kapol. Åker. Åker bra. Under 15 också han med bred marginal. Plats för närvarande. Samma på Majbäck. Och Grünenfelder ska gå i mål strax. Och han kommer då att ta ledningen i loppet. Och det med bred marginal. Den här Kirillov som startades så förnämligt har tappat. Där är Grünenfelder i mål. 46.20,2 är nya ledartiden. Grünenfelder har gått snabbare och snabbare allt efter loppet har lidit. Han har dragit ifrån de här unga sovjetiska åkarna ganska mycket på sista 5-kilometerslingan. 71 och 72. 71 är Ove Bellman ifrån DDR. Och 73 Guidon, schweizaren. Fortfarande överraskande alltså Bauerott i ledningen. Guidon kommer också han att klara sig under 15. Efter honom väntar jag på Devyacharov som startade minuten senare. Ett startnummer 75. 14.58 för Guidon. Och så ska väl ryssen vara någonstans där bakom. Kan möjligen vara han som kommer där nere. Det är jag. Bästa tiden vid varvningen än så länge har Simjatov och Ole delat. Vi kan notera där att Majbäck
är 14 sekunder efter, att Kolberg är 22 sekunder efter i 30 kilometer. Och då har vi 10 kilometer. Vi 10 kilometer. Och då är det så att det är ändå de bästa inte har passerat där än. Det är Elias Tjarov på 10:e plats. Strax före Majbäck vid 4,5. Barello om en stund om 4,5. Men mer intressant kanske det blir att se hur det går för Smirnov idag. Här är nu italienaren på gång dit upp, ja. Det är han trea i bild här. Också med marginal under 15 minuters vallen. Just från 54. Det räcker bara till den 15:e plats just nu. Det är alltså dryga halvminuten efter Bauer. Nu är det nog mer nobbigt att vi ska inrikta oss på där uppe. Har ett par minuter på sig. Alvarello har milen kvar. Så de mil kommer här några bra tider efter 10. Det är fortfarande så att det är Hole och Zinjatov som har den bästa tiden där. Och att Majbäck hittills är 3-14 sekunder efter. Det är sålt. Italien sticker iväg. Faktum är att Majbäck har gått ganska skapligt från 4,5 ner till 10. Han har till exempel passerat Sachnov som låg 8 sekunder före honom vid 4,5. Sachnov är 2 sekunder efter Majbäck vid en meter. Och i förhållande då till Zinjatov. Och Majbäck kan ha en uppåtgående trend här. Majbäck har tappat 4 sekunder på Zinjatov ner hit, men han tappade mer upp. Östlund kommer och Östlund ska gå i mål alldeles strax. Men han har en bit kvar till dess att han är i målet. Där klockan den stannade lite galet, nu går den igen. Han har ett par hundra meter kvar, Erik Östlund. Björn Norrväg. Mitt nummer 119, den har startat Josef Busek, Ån, Bergsmeister, Reus. Nu hundratalet meter kvar. Och han är slagit med över halvminuten utav Grynenfelder. Östlund i mål där, men på ett förnärvarande andra plats. Jaha, var har vi Smirnov någonstans nu då? Han borde ju nästan ha passerat där uppe. Märkligt vad han har tagit vägen. Det frågar vi oss.
klockan har passerat 15 minuter. Där det gäller ryssen. Det här är Nyck, tjecken, som startade 30 sekunder efter Smirnov. Men vi får ingen tid på Smirnov. Gunde Svan åker i väg. Gunde som aldrig har lyckats till 100% just här i Davos. Har ju spekulerat en del i hur Gunde egentligen trivs när det drar sig uppåt över 1500 meters höjd. Otto som kommer. Och titta vilken tid han har. Ser ni? Vi får en ny ledare. Och han kommer att heta Jan Ottosson. Han leder ju stort som ni ser. 14 och 12. Oj, oj, oj. Det var kul. Otto har ju också börjat den här säsongen övertygande. Och också när det gäller Ottosson så där vet vi ju att han har haft problem tidigare med höghöjdsstopp. Ottosson alltså. 11 sekunder före Bauron. 16 före Ulvang. Och Mieto på väg mot mål och mot ledning i loppet. Väldiga stavtag. Närmar han sig nu. Samtidigt har den förre ledaren vid 4,5, Bauroth, passerat 10 kilometer i klar ledning. Han är där 23 sekunder före Ulvang. Det skiljer bara 5 sekunder mellan dem vid 4,5. Men Bauroth har åkt mycket bra, uppenbarligen från 4,5 ner till 10. Mieto strax i mål. Och med den klart då bästa tiden. Heja, heja, säger Spiken. Han upptäcker att finländaren är på väg mot mål där han är nu på 45, 44,4. Ottosson, ja. Ska vi se, ska vi strax ha Kirvis ner med där uppe. Monsen kommer mot mål och då tar han över ledningen. Frågan är för hur länge. Aril Monsen. Ett mycket fint lopp, norrmannen. Kirves Niemi har passerat 4,5 kilometer på 14.22,9 och då är han på andra plats där uppe. 14.22,9. Bara någon tiondel för Bauron. Det är inte överraskande att Kirves Niemi går bra. Klassisk åkstil är hans bästa gren. Och just på den här banan har han lyckats vid ett flertal tillfällen vunnit med den exempelvis. Schweizaren Wigger går över 15 minuter och efter Kirves Niemi väntar vi där uppe på nummer 96, Mikkel Slapp. Som Åke Jönsson trodde mycket på idag. Monsens måltid får vi nu. Klockan funkade ju inte riktigt som vi såg när han gick över mållinjen. 25.02,0. Det är ju ingen måltid det heller, det är något fel där. Det ska faktiskt vara 45. Kommer en ny tid som heter 35. Ja, det måste ju vara 45.
Dimiatov kommer här. Här ser ni nu tiden för Bonsen, 44-49. Och Dimiatov är trean i den här bilden. Och han får då 45-24,8 och är tvåa. Men det är Bonsens tid som alltså är mest intressant. När vi nu äntligen fick det. Torgny Moglin stakar iväg. Nu närmar vi oss slutet av startfältet. Då har Wassberg gått ut 30 sekunder ut efter innan. Ja. Och här får vi en kanontid på Mickels plats vid 4,5. 14,08. 14,08. Ni leder alltså vid 4,5. Det är alltid kul att se Torgny Moglin i skidspåret. Det hade ju varit kul också att se Mikkelsplats i 4,5. Jävne ska mot mål. Distanserad en hel del av sin landsman Monsen. Sista man i startfältet iväg, så nu är alla gubbar ute på banan. De som redan tagit sig i mål. Sista man i fältet är Seppo Rantanen, finländare. Jaha. Mickels plats alltså nu i ledningen. Fyra sekunder före Ottosson. Hirvet är trea där uppe. Här är Thomas Eriksson. Thomas som inte kommer att straffa de allra främsta. Kommer på strax under 14.40 någonting. Här uppe. Får vi inte se när Thomas passerar. Därför att Oddvar Brå kommer på en bättre tid. Han kan gå under 14.30 här Brå. Och lägga sig på sjätte plats. Just det. 14.27 skriver vi på. Och Brå. Då är varningen för honom befogad. Den gamle Oddvar som har varit med så många gånger. Som var något av 70-talets skidåkare men som aldrig fick fullträff. Då. Du vann 15 kilometer i Oslo 1982. Det är för en begeistrad hemmapublik. Martin Hole ska vi ha i mål. Ja. Han har bråttom. Medveten om att han har kört gott löp. Kålberg har gått i mål på 45-40. Just nu trea. Men det är just nu det. Tio sekunder har han på sig nu, Hole, för att ta ledningen. Han har inte så värst lång kvar, men det blir väl knappt att han klarar av det. Han lämnar spåret. Där är tiden ute och han är tvåa. Lager med 9/10. Dubbelt norsk just nu via Monsen och Hole. Vid varvningen är det fortfarande Bauroth som leder på 28.45. Näst bästa passering där av Monsen, 29.02, 17 sekunder efter alltså. Majbäck mot mål. Majbäck, ja. Där såg det gick tiden ut gentemot Monsen. Han kommer att gå in på tredje plats så här då. Christer Majbäck. Efter de båda norrmännen.
Christer Maybeck. Christer får då 45 11,6. En tid som inte räcker så långt idag är det. Ja, efter Brå så väntar vi då på Borlakov, borde ha passerat där uppe, det har han gjort på 14.55. 116 är Prokhororov som har passerat på 14.24. 14.24. Det är femte plats det för ryssen. Då väntar vi närmast av stora namn på Desolt. Och så ska Gunde Svan inte vara så där värst långt borta ett par minuter. Solt har nu varit ute i 14 minuter. Har han sagt nummer 110. Och för att dyka upp någonstans som han ska ha med det här loppet att göra. Men det är väl tveksamt om man ska ha det egentligen. Jag ser tiden på Thomas Eriksson som vi aldrig fick var 14.37. 14.37 för Eriksson. Alltså 15 sämre än Ottosson. Och 19 efter mycket plats. Och 9 plats. Sachnoff har vi här på väg in mot målet. Den har en bra bit bara att köra än. Når inte de båda norrmännen. Och Maybecks 45 11,6. Kan nog också stå sig. Nu har det sålt för ut i över 15 minuter och ingen tid på honom. Kan vi nog räkna bort italienaren idag. Där kom den, 14.59 i 4,5. Faktiskt som sagt nog får en tid. Det är 45,5 i mål. Just nu på femte plats efter bland andra då Maybeck. Ska vi sätta in klockan på Gunde Svan? Jag tror att det är mest intressant nu. Är det Gunde som kommer här mot honom? Det är det. Hitta. Har ni sett? Har ni sett? Då är det alltså främst i ledningen som blir 4,5. Han kommer alltså att gå under 14 minuter. Gunde. Då skriver vi vårt protokoll svar. Ska vi se att klockan stannar på 13.51. Det är 9 plus 8, det är 17 sekunders marginal mellan ettan och tvåan just nu, mellan Svan och Mikkelstad. Vad kul att se. Håller du Gunde så får han också ha en chans att bli första seger. Davos. Och det visar väl också på sitt sätt då att han klarar av det här med hög höjd. Men det är mil kvar att köra. Jaha, folk som kan hota Gunde, det är ju nästan bara Vassberg och Bogen uppe vid 4,5. Ulvang,
på väg in mot målet. Och på väg in mot ledning. Ulvang som är på 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 plats vid 4,5. Får en kanontid vid 10 km på Janne Ottosson, 28 och 22. Då är han alltså 23 sekunder före Bauråd. Det var 11 sekunder vid 4,5. Han fortsätter att dra ifrån östtysken där, Ottosson. Klart bästa tid vid 10 km, alltså Janne Ottosson. Mycket bra för Sverige just nu, det ser vi så gärna. Samtidigt som då Ulvang tar ledningen där med 44-34,2. Vegard Ulvang. Det är tredubbelt norsk just nu i täten. Ulvang, Monsson och Hole. Och Jönsson står väl och jublar någonstans här. Jag tyckte jag såg honom ute efter spåret förut. Här kommer nu Bauråd då. Överraskande kört. Mycket överraskande att östtysken har gått så här bra. En klar ledning kommer han att ta där han går i mål där på 44.01,3. 44.01,3 för Bauråd. Men då vet vi att han har tappat exempelvis jämfört med Ottosson mellan 4,5 och 10. Men en placering bland de 6-8 bästa kan det ju mycket väl bli för Bauråd. Han ser ju mycket, mycket nöjd ut. En fin framgång för oss tyskarna. Som sagt har väntat i några år nu på att få fram storrännare. Senaste östtyska medaljen, när var det? På herrsidan, kan det ha varit? Det var väl i Oslo i stafetten? Får en bra passertid till 10 km. Det är på Kirvisniemi, 28.39. Då är han 17 sekunder efter Ottosson. Han var 11 efter vid 4,5. Ottosson, och vi får nya bevis för att Ottosson går bra. Här är alltså ställningen just nu med Bauråd 44.01, Ulvang 1.33 efter. Stadlober har gått in och gjort ett mycket gott lopp. 37 efter. Monsen är 4, Hole 5, Majbäck 6. Och Kålberg där nere är 10 just nu. Men här kommer att ske förändringar. Intressant att se strax Mikkel Klapp varva. Mikkel Klapp var ju 4 sekunder före Ottosson i 4,5. Och det är Wattberg upp mot 4,5 också. Thomas Wattberg är där, ja. Då ska vi strax se Mogren också. Där går tiden ut jämfört med Gunde Svan. Och då har Wattberg 20 sekunders åkning till. Wattberg ska hamna någon strax på 14,15. Och då är ju Wattberg väl med i tävlingen. Ska han gå in på fjärde plats där uppe, Thomas? Det är bättre blir det. Ja, 14.12,3. Det är alltså i paritet med Ottosson. Ligger på fjärde plats, Thomas. Du ligger lika med Otto. Och här kommer Mogren. Som är ett par sekunder snabbare, tror jag, än Wattberg. Då har vi alltså 4 svenskar med nu bland de femta. Mogren är 3 på 14.10. Etta Svan, 2 Mikkelsplats, 3 Mogren och delad fjärdeplats bland Wattberg och Ottosson. Nog är det blågult så att det räcker till. Mikkelsplats har varvat på bästa tiden 28.05.
17 sekunder före Ottosson. Micke Strass går mycket bra. Ågren har ju hela tiden Wassberg framför sig. Det är just där ett kort ögonblick såg vi de två mötas i själva vändpunkten på banan. Karvonen mot mål, men slaget med mycket, mycket, mycket. Då kan vi ju lämna 4,5 kilometerskontrollen. Där alltså Svan har 13.51, Mikkelsplats 14.08, Mågren 14.10, Wassberg Ottosson 14.12, Kirvesiemi 14.22, Bauroth 14.23, han som alltså leder i mål nu. Han var då 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 vid 4.5. Prokhororov 14.24, Brå 14.27, Ulvang 14.28, Thomas Eriksson 14.37. Där har ni de främsta vid 4,5 kilometer, där Majbäck hade 14.48. Östlund så pass sen som 15.12. Här är sin studie på nummer 115. Gunde sa strax efter passeringen vid 4,5 kilometer. Ja, nu blir det intressant då med 10 kilometers passeringarna här. Om Brå ska kunna vara med i den toppstriden så ska vi snart ha en varmtid på honom. Vaktjok. Där går vi på den. Notera att han är sen. Svensken i hans körvatten är Larry Poroma. Det är Poroma, ja. De får strykning ganska mycket. Poroma får 48-15 i mål. Och det är han alltså över 4 minuter efter de allra främsta. Här Kappol har gjort ett fint då. Brå passerar varvningen på 28.54. Det är nästan 50 sekunder efter Mikkels plats. Det är en riktig topplacering blir inte så. Kapol strax i målet. Dagen av exempelvis Christer Majbäck med drygt 20 sekunder. Just på tionde platsen för Kappol. Om cirka 7 minuter ska vi ha Ottosson i mål. Dessförinnan kommer Guidon. Han kommer inte heller att slå på Majbäck. Det är så att Guidon får en tid ner 45,5. Från det att vi ser pojkarna på fältet här borta så vad kan det vara, 200-300 meter ungefär att köra. Einlamp med nummer 270, Pierre Harvey. Den starke kanadier. Det är folk från Chatsby. Majbäck har alltså 45,11,6. Guidon är stadig snällare än Harvey. Jämför med svensk. Det är nummer 270. Och det är
45, 33 och 8 får Gidå. Det är Vietjarov. Nummer 560. Mikael, det är Vietjarov, Sovjetunion. Lagen med dryga minuten också han. Klarar han Majbäck? Ja, det gör han. Han gör det med 7/10. Mikael, det är Vietjarov. Ottosson har nu 5 minuter på sig att ta ledningen. Först kommer Alvarello. Väntar vi på för varvning här inne ganska snart om en och en halv minut någonting. Bästa tiden i 10 km har fortfarande mittenplats 17 sekunder före Ottosson. För Marco Alvarello, Ines Bellman, DDR. Italienaren. Där i målslagen av exempelvis då Majväg med 12 sekunder. Jag upprepar vid 4,5, alltså Svan. 13.51, Micke Stass 14.08, Odin 14.10 och sen Vassberg och Ottosson 14.12. Därefter har vi Kirvis med 14.22 och nuvarande ledaren Bauroth hade 14.23 i 4,5. Sovjetiska åkarna går ju inte så bra som vi trodde. Bäst verkar nästan Prokhorov gå som varvade här 37 sekunder efter vilket plats. Här är situationen i mål just nu. Ja, det är väl så. Det har ju visat sig tidigare också att sovjetåkarna har lite problem när det blir sånt här före. Brister före. Samtidigt ser vi att Svan varvar nu och då kommer vi att få en ledartid i varvningen som heter 27.52. Men då har Svan inte knappast ökat sitt försprång till Mickels plats. Det skilde 17 sekunder förut och det skiljer 13 nu. Svan har tappat några sekunder mot Mickels plats ner hit i varvningen. Svan 13 sekunder före Mickels plats. Och 30 före Ottosson. Här har vi då Smirnov på väg 1. Men han kommer att vara slagen med minuten ungefär. Knappa minuten utav Bauroth. Och det är naturligtvis en besvikelse för Sovjet. Ja, ryssarna vill ju ha riktigt vinterföre. Hårda fasta spår och lite kyla och det får gärna snöja. Det brukar gå bra det också. Men det här är nog inte deras medicin. Här kommer Ottosson. Och här kommer då en ny ledare i tävlingen för Ottosson kommer att straffa Bauroth. Han har 1:10 på sig nu fram till Bauroths tid. Och så lång tid ska det inte ta för Jan Ottosson att ta sig i mål.
Vad kul att se att det går så fint igen. Han är inte så långt borta nu. Han kommer att straffa Bauros med bred marginal. Då har han hållit loppet igenom. Kommer kanske inte förbi den där gula åkaren där, så borde flyttas mot det kanske. Det här kan ju handla om tiondelar så småningom. Men låt oss ha leder tävlingen där. 43, 29,7. 43, 29,7. Hur långt ska den tiden räcka? Kan räcka väldigt långt. Den som närmast ska rota är Kirvisniemi som startar 2 minuter efter och som i varvningen var 17 efter. Har gått ganska bra mot slutet. Janne ser väldigt nöjd ut. Det ska han vara också. Speciellt roligt är det att det fungerar på höga utlopp. Det här är ju ungefär samma premisser som det kommer att vara i Calgary när det gäller höjd över havet. Och där har alltså Janne haft problem med vinstringen tidigare. Nu har Kirvesniemi varit ute i 42,5. Och ska väl strax dyka upp där borta. Den lågklädde finländaren. Det är han som kommer sist i bilden där, är det? Strax 43 för Kirvesniemi. Då kommer han icke att straffa Olsson. Det går inte. Bra fart under skidorna för finländaren. Men mot svensken ska det inte räcka i det här läget. Bara 10 sekunder på sig nu och han har då 150 meter kvar att köra. Ja, mer, 200. Där är tiden ute. Kommer han att straffa Bauråt då? Ja, det ska han kunna göra. Han har 20 sekunder på sig nu. Bauråt som alltså har 44,01,3. Finländaren ska in här nu på en andra plats i loppet så här långt. Och där är han nu på 43,53,7. För Kirvesniemi. Då är det Mikkelsplats här näst som startade 2 minuter efter Kirvesniemi och som alltså var 17 sekunder före Ottosson vid varningen. Och han kommer här. Kommer nu Mikkelsplats. Och här finns det chans för norrmannen. Han har minuten på sig jämfört med Ottosson. Och jag tror nog att Mikkelsplats grejar det här. Att Norge kommer att ta ledningen i loppet. Ottosson kommer att vara tvåa när norrmannen är i mål. Då håller Mikkelsplats. Fint. Han var ju trea i första världscuptävlingen. Han var sjua i den andra. Och i det här kommer han också högt upp. Ny ledare alltså i tävlingen. Det är Paul Gunnar Mikkelsplats. Där Norge 20 sekunder på sig och så lång tid tar det inte som ni vet. Utan han är strax i mål och ledartiden blir då för norrmannens del där 43,17,4. Nu har också alla toppåkarna passerat 10 kilometer. Både Wassberg och Mogren hade där 28,33. Då har de tappat på Van Mikkelsplats och Ottosson. De är 41 sekunder efter Svan. Svan leder alltså på 27,52. Mikkelsplats har där 28,05. Ottosson 28,22.
Mogren och Vassberg 28.33. Det är de fem främsta vid 10 kilometer. Vicker mot mål, men slagen är mycket, mycket. I mål alltså Mikkelsplats 43.17.4. Ottosson 43.29.7. Och Kirves ner med 43.53.7. Ganska stora differenser ändå på täten så här långt. Ja, då är frågan om Gunde Svan håller. In mot mål. Ska vi strax ha Oddvar Brå här. Men som vi sa tidigare kommer han inte att tillhöra den absoluta täten. Det som har gått bäst på sista fem är Ottosson. Så här långt. Nu snöar det, som ni ser. Det har blivit något lite kallare då. Vad nu det kan betyda ute i spåret. Italienaren Polvara är den som kommer. Och här är då Brå. Allt eftersom snöfallet tätnar och regnet har övergått till snö. Bråslagen med lite drygt minuten utav sin landsman Mikkelsplats. Och just nu är han femma då, Oddvar. Och det här är Thomas Eriksson. Som går in på äldste plats, straffar exempelvis Majbäck med cirka 10 sekunder. Thomas som vann här i fjol. Men då var det nog närmare hans före än vad det är idag. Ja, nu tilltar snöfallet. Fick de rätt som helst, gubbarna som sa att det kommer att förändras under tävlingens gång. Så det är möjligt att det kan vara så att det visar sig att starta i mitten av fältet var det bästa. Det var intressant att se att de flesta länder valde att sätta sina bästa åkare i den näst sista startgruppen, startgrupp 3, medan Svan, Vassberg och Mogren på egen begäran ville gå längst bak i fältet. Hundra sexan i Prokhorov är det bästa som jetmedborgare som kommer det idag. Han kommer gå in på en tid trakten av Ulvangs någonstans kring 44 en halv minut. Kanske aningen där. Vi väntar på Svan, så kan jag väl säga det att det ligger ett förslag om att det ska bli fler världscuper i längd.
det ska bli en fristilscup, en klassisk cup och en sammanlagd cup. Ett förslag som antagligen kommer att gå igenom. Och en nationscup. Det drar åt det alpina hållet med olika cuper. För olika stilar. Och det vet ni kattstegen om det inte blir ett eller annat lopp också i framtiden med gemensam start. Om man bara kan lösa själva startmomentet. Prokurorov sexa i mål på 44-28,9. Ska Gunther Svahn inte vara så där förskräckligt långt borta. 40,5 har han varit ute i. Burlakov. Inom 2 minuter måste vi se Svan komma ut ur skogen. Vad skilde mellan de 2 vid 10 sa du? Tretton sekunder. Till Svans fördel. 13 sekunder hade Gunther då, ja. Nummer 41 minuter strax för Gunther. Mikkelstad har alltså 43-17. 0,4. Ska Gunther Svan få sin fullträff? I världsgruppen den här säsongen. Han har säkert längtat efter den. Och även om man då har varit tvåa i de 2 första tävlingarna så han inte varit helt 100% nöjd. Han var ju så överlägsen i de första tävlingarna hemma i Sverige. Där uppe någonstans. Ska han, där kommer han va? Japp. Är det Gunther som kommer där? Det bör det vara. 41,50 nu för Gunther Svan. Och då ska han runt böjen. Och en böj till. Och därifrån tar det cirka 50 sekunder. Det här ska kunna greja sig. Det tar ungefär 1 minut in härifrån. Och då kommer Gunther Svan att klara det här med 10-12 sekunders marginal till Mikkelsplats. Han kanske har tappat någon liten sekund till då från 10 och mot mål. Men det gör ju inte så fruktansvärt mycket. Därför att han kommer att straffa Mikkelsplats. Och då är det väl så att Gunther Svan kommer att vinna idag. Eftersom Mogren och Wassberg hade tappat mark mellan 4,5 och 10 kilometer. Nu bara ett par 100 meter kvar för Svan. Och ni ser att klockan, att marginalen är på Svans sida den här dagen. 27 sekunder på sig, så lång tid tar det inte. Nu bara 100 meter kvar för Gunther. Han är medveten om detta. Han är medveten om att han kommer att vinna. Han har fått baktid hela tiden. Han slår Mikkelstad där. Med 13 sekunder. Ny bästa tid alltså för Gunther Svan. Och då har han nog fått en hel del bevisat för sig och visat för oss andra. Att det är inget fel på Gunther. Och han klarar det här med hög höjd också. Och jag vet att den här segern har han väntat länge på. Han har varit favorit i Davos några gånger. Men som bäst hamnat på 4:e plats. Varit 5:a någon gång. Tappat skidan en gång. Så det här har inte varit hans ort fram till idag. Det är sålt. Slagen med mycket, mycket. Över 3 minuter. Och det är oerhört mycket på en sån här kort distans. Hynninen. Så startade 30 sekunder före Svan. 43,04,7. Ja. Då är det alltså just nu Svan före Mikkelsplats och Ottosson. Och då är det bara egentligen Wassberg och Mogren vi väntar på. Det ska
ta några minuter till innan de är här. Under tiden alltså Hynnenen. Vi ska göra ett försök att få en pratstund med Gunde. Det är möjligt. 19:e plats för Hynnen är just nu. Där står Gunde. Ja, när vi har fått alla i mål och har en resultatlista och eventuellt fått en pratstund med Gunde Svan, så ska vi alltså tillbaka, det vet ni väl, till morgonstudion i Göteborg som kommer med att tala sportspråken andra halvlek efter loppet här i Davos. Wojciech Polacken, den gamle världsmästaren på just den här distansen i Lahtis 1978. Han kör fortfarande. Om än inte så framgångsrikt som en gång i tiden. Då var han ju en jättesensation när han vann i Lahtis. Ska se Wassberg med startnummer 124. Har varit ute i strax 41,5. Många vill prata med Gunde naturligtvis nu. Det vill vi också. Svenska journalister som står och pratar med honom just. Yeah, I've gone good in that before in La Bresse in France for 2 years. Det har varit ute i 42 minuter strax. For me it doesn't matter, I think. Men vi vet alltså. Okay, thank you very much. Thank you. Varken Wassberg eller Mogren näppeligen har en chans att hota Gunde idag. Vi vet ju inte riktigt än var Mogren hamnar i loppet. Men Svan kan med det här loppet ta ledningen i världscupen. Här kommer nu Thomas Wassberg. Och ni ser själva att tiden gentemot Svan strax kommer att gå ut. Omkring 44 ska vi ha Wassberg i mål på. Det betyder att han näppeligen rår på de fyra främsta just nu. Lägger sig bakom Kirvesniemi på 5:e plats. Och 30 sekunder efter Wassberg startade alltså Torgny Mogren. Välkommen in Gunde, så kan du få se en skidåkare som strax är på väg mot mål. Om du tar på dig de där lurarna. Ja, du får flytta ner dem, det gör ingenting. Vad hemskt vad blöt det var. Det gör det. Här kommer Wassberg, ja. Och du ser att din tid den står sig och kommer så att göra. Det är skönt, va? På en fullträff? Ja. Hade det inte stämt idag så då kanske jag blev lite tveksam. Men det kändes så innan att det skulle kunna gå bra. Så. Men då, som det har varit förut då, så stämmer det inte riktigt hur man känner sig innan. Här kommer Mogren. Och Mogren har chans. Nej, han kommer inte att klara Kirvesniemi som har... Där är tiden ute jämfört med Kirvesniemi. Utan han hamnar då bakom finländaren. Men ändå ett väldigt fint svenskt facit. 1, 5, 7 tror jag det blir idag. Uh-huh. Och du är alltså överst. Ja, vad sa du nu? Du fick... Ja, jag fick skönt besked att det kändes bra igen. Trots att det är på så hög höjd så känns det hemskt bra. Ja, alla har ju nu börjat spekulera i det här att tål Gunde inte den höga höjden. Har du känt så själv? Ja,
nästan, tror jag. Jag vet inte. Både speciellt i La Clusaz i Frankrike, första tävlingen där. Så då, så trött som jag var då, då har jag aldrig nästan varit, tror jag. Så. Men det blev bättre i Castel Rott och idag kändes det nästan som de brukar göra hemma. Så. Det är svårt att känna efter riktigt nu när det är såna här förhållanden, men annars är det bra. Svan i topp för Mickels plats. Ottosson är ju en liten överraskning. Ja, visst, ja. Mm. Men jag har fått tid på han också, så. Det är också en kille som har haft svårt på höga höjden. Ja, fast han har väl också vant sig. Vi har varit här i 2 veckor snart nu, så jag tror nog det har gjort sitt till. Du och Ottosson kommer exempelvis att åka till Calgary för de andra för att vänja er vid höjden. Ja, och det tror jag vi behöver. Det verkar så i alla fall. Det stämmer då, det är nu i alla fall, känns det som. Vi ser Thomas Eriksson på 15:e plats, Majbäck på 19:e, Majbäck som inte har varit riktigt kurant, vad jag vet. Han har lite ont i halsen, tror jag. Ja. Jaha, alla trodde ju att du skulle vinna redan i La Clusaz. Ja, de hade ju fel. Vad trodde du själv egentligen när du vann så överlägset hemma på försäsongen? Nej, det är inte det lika att åka på höjd hemma. Det är kanske 400-500 meter. Och sen om man går upp en kilometer upp i luften så är det klart att kroppen är så bara känslig, så den säger ju till ibland, och det gör den ju för mig tydligen då. Mm. Ja, men det här var ju ett skönt besked för oss och för dig. Och det här är väl en ganska fin slutsvinjett ifrån den här sändningen. Här visste du att du var segraren. Ja, och jag trodde då det. Har jag fått de tiderna förut i alla fall. Och äntligen står du till Davos. Ja, jag har aldrig lyckats här förut, och det var skönt. Den har för sig legat tidigare på i de här världskupptävlingarna då också, så det kanske har haft med höjden att göra redan då, det vet man inte. Ja, det hade varit 4-5 här och så brutit skidan någon gång, och det har tappat bindningen. Ja, jag har brutit en skida här för länge sedan, 4-5 år sedan. Ja, det var i början av den stora karriären. Ja, det var nog innan. Jaha, nu tar du väl ledningen i världskuppen också då? 2-2, det är inte så dum start på säsongen ändå. Nej, det är ni som har tyckt det var roligt de 2 första tävlingarna. Ja, man får ju såna väldiga krav. Du vet hur det är med oss svenskar, va? Ja, det kan hända det. Ja. Nu måste vi sluta vår sändning. Tack så mycket Gunnar för att du kom hit, och grattis. Tack så mycket. Och då hoppas jag att Göteborg och Fredrik Bellfrage är beredda. Kanske ni till och med är beredda med lite eget trudelutt för Gunnar Svan på pianot. Det finns ju ett sånt i studion. Varsågod, Fredrik. Tack så mycket, Christer. Hur är det med orkestern? Kan ni spela något segeraktigt? Får vi höra? Tack Davos, vad bra. Va? Tänk vilken orkester vi har. Kurt Olsson, som var gäst hos oss första timmen tillsammans med bland andra Ulf Lundell. Kurt Olsson. Nu får han, och du vill komma under det. Får han i mål. Hur gott är detta löpevägar? Det är i alla fall ett solid löp, det är det ingen som helst tvil om, och han får den bekräftelsen han och de andra norska rutetter att det de har gjort av träningsarbete, det är på vägen mot det rätte och verkligen gode. Vad Kirkenes alltså. Han studerade i Alfag, i år hade blivit såsom sommarstuderingar för Vegard, han hade helst koncentrerat sig om OL. Och det går på de sista metrarna lös. Där är det ett halvt minut i favör Ulvang till Hola Tapp, någon små